Då har vi kommit fram till den delen av kriminalstatistiken som handlar om den statistik vi får från kriminalvården. Och det kan till exempel handla om hur många människor sitter i fängelse vid ett visst givet tillfälle. Hur har detta sett ut över tid och så vidare. Det finns massvis med statistik att få från kriminalvården. Och nu kommer vi gå ifrån Brottsförebyggande rådet lite grann och jag kommer visa er lite grann hur man kan använda kriminalvårdens hemsida för att få fram statistik. Vi ska ha med oss också att det här är 2019 när jag spelar in det här. Om ni tittar på detta om några år så kanske deras hemsidor ser delvis annorlunda ut, men jag antar att samma möjligheter kommer finnas då i alla fall. Oj, här kommer mycket på en gång, men det får vara så. Här har vi statistik i personer som då finns i anstalt, det vi kallar för fängelse till exempel, eller häkte eller inom frivården. Frivården är ett brett begrepp som vi kommer titta lite mer på alldeles strax. Till exempel så kan man då titta på antalet anstaltsintagna vid ett visst tillfälle och utveckling över tid. Eller så kan man titta på till exempel antalet nyintagna under ett visst år. Vi har två diagram från kriminalvården här, där vi har det första diagrammet kommer då härifrån, antal på anstalt vid en viss tid och utveckling över tid. Så har vi antal, här har vi år. Så 2009 så var så här många intagna på en anstalt, 2017 så såg det ut så här. Om vi då tittar på diagram 2 här som också kommer från kriminalvården, så antalet nyintagna under ett år så kan vi också se att oj, statistiken har också förändrats från 1989 som vi har statistik från här fram till 2017. Vad ni gör med den här typen av information, det är ju helt beroende på vilken fråga ni har. Det här säger ju oss ingenting om vi inte har ställt en intressant fråga först. Först med en bra fråga så kan vi bestämma vilken typ av statistik vi ska ha. Först med att vi har bestämt vilken statistik vi ska ha så kan vi liksom börja leta fram det faktaunderlag, den statistik vi behöver för att kunna dra en slutsats utifrån vår frågeställning. Men jag tänker att vi ska gå till kriminalvårdens hemsida. Locka fram mig själv. Nej, gjorde jag inte alls det här. Kom jag ju till, just det. Där jag har tagit mina diagram ifrån såklart är ju de här klickbara källorna här, så ni kan läsa mer om just de här diagrammen. Men om vi söker på kriminalvården så kommer vi hit och vi har en kategori som heter forskning och statistik. Här kan vi få fram en massa bra statistik för olika saker. Vi kan ta det här med anstalt till exempel. Presenteras på lite roliga, fina sätt. Hur man presenterar statistik kan vara väldigt viktigt att tänka på faktiskt. Och man ska veta att det är ett medvetet val man gör när man presenterar statistik på ett visst sätt. Ibland tycker vi att statistik hör hemma i tabellform, ibland diagramform. Diagram kan se olika ut. Beroende på vad vi kombinerar i ett och samma diagram så kan vi vilja visa en skillnad till exempel, eller en likhet. Så att vad vi väljer för presentationsform är inte betydelselöst vad gäller den effekt det får på mottagaren utav informationen. Vi får se om jag hinner återkomma till det någon gång. Men här kan vi titta liksom på att det är män som är överrepresenterade i relation till kvinnor, vilka åldrar som är överrepresenterade av de som satt inskrivna under ett visst år, vilka brott som de har begått, olika strafftider och så vidare. Missbruksproblematik inom de som sitter på anstalt vid visst givet tillfälle. Ja, och så vidare. Massvis med information. Superspännande. Beror på som sagt var vilken fråga ni ställer. Frivård. Här kan vi få information om de kategorier av påföljder som faller under frivården. Skyddstillsyn, villkorlig dom, samhällstjänst, fotboja, villkorlig frigivning och så vidare. Samma sak där. Vi kan dra massa spännande slutsatser beroende på vilken fråga vi väljer att ställa.
Vi går tillbaks till min presentation. Var är den nu då? Det är den. Nej, det var inte alls där. Där var den ju. Så. Nu blir den lite ful. Men ja, det här är i alla fall kriminalvårdsstatistik. Och som ni ser så kan ni få fram jättemycket information. Om det är just kriminalvården ni vill undersöka, eller inte just kriminalvården, men här har vi ju de som har lagförts för ett visst brott som inte bara ger böter utan som ger då någon form av inblandning av kriminalvården. Och det kan vara intressant att studera ur massa olika perspektiv. Vad vi ska ha med oss här, det är ju att det går inte att dra en säker slutsats om brottslighet i samhället utifrån den här. Vi har ju pratat om det innan, att först måste ett brott anmälas för att det överhuvudtaget ska kunna handläggas och någon ska kunna lagföras för det, och först då är vi ju här. På vägen så försvinner det massa brott som förmodligen är ett brott, men som inte, där vi inte får tillräckligt med bevis för en fällande dom till exempel. Det kan också vara så att massvis med brott begås som aldrig anmäls, det vill säga det så kallade mörkertalet som vi har pratat om innan, som gör att brottet aldrig kan hamna i kriminalvårdens statistik. Så försiktighet när ni studerar brottslighet, men därmed inte sagt att statistik är en dålig källa. Statistik kan vara en väldigt bra källa om vi är försiktiga och metodkritiska.